Trönikan i Makropod av SCB med Elisabeth Koppelman. USAs president Biden är enligt senaste mätningarna den mest impopulära amerikanska presidenten i modern tid med sämre opinionssiffror än till och med Donald Trump vid samma tidpunkt i presidentperioden. Att USAs befolkning inte uppskattar sin president beror framförallt på en sak. Inflationen som i maj nådde 8,6 den högsta nivån på över 40 år. Skulden för inflationen läggs delvis på Bidens egen expansiva finanspolitik och de nya räddningspaket som beslutades i början av presidentperioden och som möjliggjorde för hushållen att fortsätta att köpa framförallt varor i en betydligt högre omfattning än innan pandemin. Också centralbanken Feds ordförande Powells eftermäle kommer att präglas av den höga inflationen och framförallt av centralbankens senfärdiga omsvängning. På bara ett par månader, eller sen mitten av mars har Fed gått från nollränta och obligationsköp i stor skala till krympning av balansräkningen och snabba räntehöjningar. Vid mötet i juni höjde Fed räntan med hela 75 punkter i den största höjningen sedan 1994. Den höga inflationen är inte bara Bidens eller Powells fel. Rysslands krig i Ukraina har fått priserna på energi och andra råvaror att stiga kraftigt. Kinas hårda covid-strategi försenar en lösning på flaskhalsproblem och produktionsstörningar. Utbudsdriven inflation är normalt något som centralbanker inte förväntas bekämpa. Dels är det inget som kan åtgärdas med penningpolitiken. Dels slår utbudsproblemen mot tillväxten också. Och varför ska centralbanken då göra ont värre? Men denna gång är annorlunda och särskilt för Fed. Ett skäl är att prissökningarna på mat och energi nu sammanfaller med en tydligt överhettad ekonomi och arbetsmarknad. Ett annat skäl är att Fed väntade alldeles för länge med att reagera på detta och nu hamnat rejält på efterkälken. Feds oro är att USA-ekonomin fastnar i en så kallad prislönespiral där inflation och löner jagar varandra till allt högre nivåer. Ungefär på det sätt som skedde på 1970-talet för oss som är gamla nog att minnas detta. Särskilt stora blir dessa risker om även inflationsförväntningarna drar sig högre. Så här långt har inflationsförväntningarna bortom de närmaste åren inte stigit till nivåer som på allvar utmanar förtroendet för Feds inflationsmål. Men de ligger nu, enligt olika sätt att mäta, i övre änden av de intervall vi sett under de senaste decennierna. Vårt huvudscenario har varit att USA går mot en så kallad mjuklandning där tillväxten mattas tillräckligt mycket för att dämpa uppåttrycket på löner och priser men inte så mycket att efterfrågan tvärbromsar och företagen börjar säga upp personal på bred front. Mjuklandningen är fortfarande ett möjligt scenario. Feds räntehöjningar har redan börjat sätta spår i fallande försäljning av bostäder. Trots att efterfrågan på arbetskraft förblivit hög har lönerna slutat att accelerera och visar enligt viss statistik även tecken på att stiga i långsammare takt. Olika förtroendemätningar visar att hushållen har blivit allt mer pessimistiska och att företagen börjar se en dämpad efterfrågan och avtagande aktivitet. Det är troligt att detta med fördröjning kommer att visa sig i faktiska data för konsumtion, produktion och anställningar. Men där är vi ännu inte. Inflationsindikatorer tyder samtidigt på att priserna kommer att fortsätta att stiga i snabb takt ett bra tag till. Feds dilemma är att toleransen för ytterligare uppåtöverraskningar för inflationen nu är väldigt låg och att det givet oro för inflationsförväntningar och lönekompensation egentligen inte spelar någon roll för Fed vad som driver inflationen just nu. 75 punkters höjningen vid junimötet var ett tydligt tecken på att Fed fokuserar på total inflation inklusive volatila priser på mat och energi. Och Så länge som Fed håller fast vid denna handlingsregel så är det, något hårdraget, Rysslands president Putin snarare än Feds Powell som styr amerikansk ränta. Stramas utbudet av rysk energi åt och bensin och gaspriser fortsätter högre har Powell signalerat beredskap att höja ännu mer och snabbare för att bromsa ner efterfrågan på hemmaplan. Vårt huvudscenario är att Fed levererar ännu en 75 höjning vid mötet i slutet av juli. En 50 punkters höjning i slutet av september och därefter ytterligare två 25 höjningar till årets slut till en ränta på cirka 3,5 procent. Dörren för en höjning med hela 100 punkter vid något möte verkar dock, att döma av uttalandena från Powell inte helt stängd om inflationen skulle fortsätta att överraska kraftigt på uppsidan. Fed har också varit tydliga med att man inte kommer att avsluta höjningarna förrän man ser tydliga tecken på att inflationen är på väg ned. Det gäller, om man ska tro Powell, även om USA redan skulle visa tecken på att tydligt sakta in. De aggressiva höjningar som Fed nu signalerar gör det mer sannolikt att den höga inflationen trots allt blir ett övergående fenomen. Men sker det till priset av en ny lågkonjunktur kan historiens dom över Powell ändå bli hård. Varför väntade man så länge med att börja strama åt? Och stramade man åt för snabbt och för hårt när man väl började?